välkomna till Camp Mgp 2016! 10 finalister samlas i 4 dagar där de presenterar sig själva för varann och sina låtar för första gången. Ja, så är det. Artisterna kommer att få coaching i dans, i sång, i koreografi, scennärvaro. Men framförallt ska vi ha en massa kul. Ja, det är det viktigaste av allt. Och här inne i studiohuset i Böle så träffas finalisterna och dansarna för första gången. Och det är nu. Let's go! Ja! Jag tar rumpen! Jag tar rumpen! Vinnans list. På en skala från 1 till 10. Alltså det här är liksom en full 10. Man behöver inte vara så bra på att dansa heller för att blicken går rör på skorna. No, det känns bra. Jag kanske lite, det börjar, den där nervositeten börjar liksom stiga så här småningom. Men det, jag har bra firis. Jag kommer lära mig mycket hur man ska använda rösten och hur jag ska vara på scen. Och allt sånt, så det här kommer hjälpa mig jättemycket. Det som händer här just nu är att vi är i Studio 4 för att banda refrängen till årets musikvideo. Vi är alla klädda i vitt, lite så här spaciga. Tillsammans gör vi det bästa vi kan. Alla har vårt land, det kan bli sant. Här är vi, lyft händerna mot taket. Dans och sjung, gör någonting av det vi. Lyft händerna mot taket, vi upp volymen. Så grannen är hans vaken. Att klara av bussresan till Karis var vi ska spendera hela 4 dagar tillsammans. Och här är de 10 finalisterna. Vi är bussen på väg till Karis och Camp Mgp. Vi ska värma upp rösterna lite grann. Det ska vi göra. Vi ska kolla vem av finalisterna som hörs bäst. Mm-hmm. Vilken är er favoritfärg? Blå! Jag kunde inte urskilja vem som var bäst. Kunde du? Ja, jag hörde brunt. Vem sa brunt? Där! Ja, jag kör en till. Ja. Är ni redo? Ja. Vilket är er favoritdjur? Om vi vinner MGP så måste jag bjuda alla flickorna i klassen på en bussresa. Hon var inte glad. Hon var inte glad. Lyft händerna mot taket, dansa och sjung. Gör allting galet vi. Lyft händerna mot taket, vi rumpa och rymmer. Så grannen in oss vaken. Nu är vi i Karis och det är ju här som Camp Mgp är. Det stämmer. 10 oslipade finalister kommer inom 4 dagar att vara 10 slipade diamanter. Ja, ja, ja. Ska jag slipa dig? Eller? Nej, jag känner mig helt okej. Okay. Är ni på G, hörni? Ja! Jajamän!